Hjelp Mikke der da! Hjelp Mikke som vet om at han er ren! Litt for helpen! Kom her! Mykje bra, Viktor! Det er bra försök! Gå upp din Rickard! Bra Viktor! Bra, släpp gott, kom nu! Thank you.
löpningar. Våga släpp när du utmanar också. Ha löpningar. Erik! Thank you.
Jag såg ingenting. Jag släppte på den hela.